Då ska jag bestämma x så att f'x är lika med 0. Jag börjar med att derivera funktionen. f' av x är lika med. Derivatan på 9 det är 0 och derivatan på 15x blir då 15. Sen är det minus 3 gånger 2 som är 6 tillsammans med x där. Då. Och så sätter jag f' av x är lika med 0. Vilket då medför att 15 subtraherat med 6x är lika med 0. Adderar 6x på båda sidor så får jag att 15 är lika med 6 stycken x. Jag dividerar med 6 på båda sidor så får jag att x är lika med 15 dividerat med 6. Både talet 15 och 6 är tal som är delbara med 3. 15 delat med 3, det går 5 gånger. Och 6 delat med 3, det går 2 gånger. Så x är lika med 5 halva.